Gör det. Idag ska jag äta en smörgås. Rickard kan väl visa delikatesserna här som jag har förberett för den här festmåltiden. Där har vi brödet. Rickard får nog förklara vad det där är. Detta är alltså tonfiskröra med lite bröt i. Sen har vi då våra fina potatisar som man sedan ska skära upp då, så att säga. Det är de fina exemplar. Och ingen måltid är ju komplett utan något härligt att dricka. Så till det jag har, till dagens ära har vi klumpig mjölk. Som gick ur för, vad sa vi, två dagar sedan, eller två veckor sedan och fem dagar sedan. Ja, jag är ju hungrig så det känns väldigt bra. Pissmyror i kompost. Låter behagligt. Först med här kata. Tar vi innan möglet här. Så. Sprider ut på den här, så. Tar ju givetvis lite på så att mögelklumpen är med där. Så. Så. Det är lite potatis också. Den här var ganska mjuk. Så den kan vi bara ta och klämma ur lite så här. Så. Den här har lite en annan nyans. Det är skivan. Variation förnöjer så att så, skivad potatis har vi där. Kanske. Nej. Så. Det är nog en dubbelsmörgås det här. Så man får i sig all härlighet. Just det, glömmer igen. Där kom det en många myror. Mm, smörgås. Oj, oh, nej, där kommer en myra där. Se här. Åh. Mm. Det var mycket härligt. Svårtuggat i alla fall. Sätter i halsen lite grann då. Åh. Mm. Åh. Mm, vad gott. Åh, jag är tårig. Kroppen kämpar emot lite grann, va? Åh. Det var närbilder. Det kommer till det godaste. Jag blir inte så lyckad som jag trodde. Åh, oh, fan, det är på gång. Jag tror att det var så mycket.
Oh, jag tror det var så bra, jag blir sitt snurrig om ut. Tack så mycket. Hur mycket klarar magen av egentligen?